Ja, tackar. Vi ska prata om hur man bygger ett starkare team och en gemensam kultur i produktion med hjälp av digitala arbetssätt. Så här, Kalle heter jag. Jag är platschef. Vi jobbar på byggstyrning. Och Rickard Lundin heter jag, jobbar också på byggstyrning som platschef. Och vi är baserade i Stockholm och Uppsala. Mestadels kommersiella fastigheter. Det grundades 00 och vi är 13 medarbetare. Precis, tidigare projekt som jag gjort, det är Celsius, färdigställdes 2020 och det var kontor och labb, så det var väldigt installationstätt. Och det senaste för oss i Uppsala var att färdigställa projekt Lumi 2024, som också var kontor och labb. Och vi började med det här digitala arbetssättet 2017 när Celsius började. Sen körde vi Nattugglan, kontor, och sen senaste projektet nu då är då Grev Tureplan, som också är kontor, som Johannes och Jakob pratar lite om. Och det ena är nyproduktion och det andra är renovering och tillbyggnad. Det gäller båda Uppsala och Stockholm. Och just nu håller vi på med Nobelcenter. Så här ser ju våran vardag ut. Det är lite så här, Jakob slängde mig lite under bussen om det här kulturhistoriska rummet. Väggarna ska stå kvar här. Det är ganska svårt. Tas taket också bort, så hur ska väggarna kunna stå kvar? Men det är så här det ser ut. Här ska vi ta bort golven för att göra handikappsanpassat eller tillgänglighetsanpassat. Här har vi en bild i den här biografen som gjordes, som vi har rivit bort och ska bygga nya bjälklag. Och här har vi ett gammalt schakt och arkiv som har tagits ner. Så ska vi bygga upp nya bjälklag. Här är 2 bilder från Lumi i Uppsala då, när vi håller på med ställning och väderskyddsinklädnad. Och så här blev det på insidan då, i ljusgården, och vi ser på mittenbilden här en del av isschaktet. Och våra ytterväggar med väldigt mycket återbruk, som var lite tema för Lumi i Uppsala då. Yes, och då kommer vi till det här då. Vi ska planera hela projektet. Och då använder vi toket eller modellen som vi får av grabbarna från projekteringen. Så vi tar modellen, bryter ner den i skeden. Vi bryter ner varje sked i olika arbetsmoment. Och sen hittar vi ett arbetsordning som funkar i sekvenserna i varje arbetsområde. Så kopplar vi ihop arbetsområdena med modellen, så vi får en volym. Och sen så lägger vi till då materialmängder och logistik och allting. Och när vi har den här volymen så gör vi tydliga gränsdragningar. Och därefter så börjar vi takta tiden. Vilket innebär att vi använder arbetsordningen och lägger upp det i takter om 5 dagar. Så vi delar huset i olika, ungefär lika stora arier, volymer. Och sen så har man 5 dagar att göra sitt moment. Så här kan ni se till exempel att vecka 14 så ska mellanväggar dubbla i takt 5-1. Och sen vecka 15 nästa takt och så vidare. Så flyttar det på. Och här ser man då hur hela projektet taktas. Det är lite synd, för när vi gjorde det här så hade The Streambeam gjort färdigt sin taktmodul. Så vi använder den modulen sen, som ni ser här nere, varje takt. På de lätta takterna så att säga, som är ganska repetitiva. Att de kommer bara om igen. Och då kan man använda alltihopa med in- och utcheckning. Och liksom har vi fått logistik och allting att flytta på. Och fått in det i rätt tid. Precis, vi kopplade över ett Power BI, för just i Lumi då så hade vi väldigt mycket återbruk. Och vi hade ju alla innerdörrar var återbrukade. Så att vi hade kopplat då, kan vara rätt då, ett Power BI till modellen där vi hämtar information då. Och modellen pratar då med, på Revit antar jag, där vi matchar de här återbrukade dörrarna med de här EPC-koderna man kan se.
Så utifrån det här nu då, så kunde vi packa det här. Vi kunde se liksom vart i tidplanen de ska komma. Ja, vi kunde liksom få ett flöde då, ut i stickerier och vart de nu skulle. För att sen så småningom då självklart komma in i bygget i rätt zon, rätt takt. Ja, just in time som det så fint heter. Och vi ritar även upp hela, vad ska man säga, arbetsplatsen digitalt i modellen. Så att alla kan se hur projektet ser ut med ställningar, kranar. Så att det inte är något sånt som liksom stör produktionen, alltså framdriften. Så vi lägger alltid in allting i modellen så alla får samma information. Man kan se som exempel här på ställningen så ser man även hur stagerna går ner. Så vi har koll på hur vi sätter balkar när vi bygger till våningen så att de inte slår i stag för ställningen till exempel. För att inte få ett stopp i framdriften. Och när vi har den här möjligheten och får allting digitalt så får vi i produktionsledningen oftast mer tid till nytta och slippa göra de här dumma dokumenterna och sitta och göra massa rapporter och ditten och datten. Vilket gör att vi har möjlighet att varje dag så är vi ute on site, håller ett lagbasmöte, morgonmöte, olika namn, där vi kan fokusera på arbetsmiljön och få även framdriften att gå bra. Så alla berättar om vad man jobbar med, vilka risker som finns och så vidare. Och efter det, eftersom vi har allting digitalt, så slipper vi gå in till kontor och göra massa pappersarbete, administration. Vilket gör att vi kan gå runt på bygget och göra Gemba walks. Och då har vi möjlighet att göra det ganska lång tid varje dag. Så det är väldigt viktigt också när vi jobbar som till exempel med projektering. De får aldrig boka möten med oss före 9. För att vi ska ha tid att vara ute hos grabbarna och tjejerna på plats. Och då går vi runt och fokuserar på människan. Så att människan är i fokus. Så att de kommer framåt. Så det är så vi bygger laget. Att vi fokuserar på människan. Att vi bryr oss om vad de ska göra. För att hela tiden driva projektet framåt och höja kvaliteten. Och det som är så bra är att så fort man skriver in sig, som alla byggen, du ska in med ID06 och skriva på papper, arbetsmiljöplanen och hej och. När de skriver in sig så får alla tillgång till Streamy. Alla yrkesarbetare. Det finns inget undantag. Och då kan vi använda det. För möjligheten som ges då är att alla kan få kommunikationen och informationen när de behöver den, där de behöver den. Och kommunikationen, som sagt, är Streamvim. Alla ser informationen. Den här hade jag med förra året och visa hur vi använder det här till allting. Men det har ganska mycket ärenden. Det var egentligen det vi ville visa med den här. Hur mycket kommunikation vi använder i modellen till alla på plats. Så det är 19 000 i SB och nästan 14 i Lumi. Och sen som vi sa det också, vi fokuserar väldigt mycket på arbetsmiljö. Eftersom vi har digitala arbetssätt får vi mer tid så vi kan fokusera ännu mer på arbetsmiljön. Och då har Johannes kommit upp med den här briljanta idén att kan vi då använda all data i modellen för att göra den synlig för alla som arbetar. Så då tog du en Power BI och programmerade det här rörlyset som sen visar då vilka risker och åtgärdstider som gäller på respektive issue, vad man ska säga, arbetsmiljörisk. Och det här gjorde att vi fick en extremt bra gemenskap i projektet för att alla såg var risker var och det hände till och med, och det tror jag aldrig skulle hända, men att betongarna skulle göra en gjutning, betongbilen var försenad. Istället för att stå och vänta på betongen så gick de in och kollade vad det fanns för risker och gick och hjälpte andra yrkeskategorier att åtgärda deras risker. Det är en riktigt bra grej för att få laget. Där. Här är typ ett exempel på en risk. Här har vi haft en sån här Gemba walks. Jag har bara gått runt så ser vi att vid ridningen så ligger det sten på balken.
Då lägger vi upp det som en skyddsrumspunkt. Och sen så blir den åtgärdad i tid. Så det kvitteras av med foto. Allting. Och är det inte fotograferat så tänder vi upp det igen. Så får de gå och komplettera. Just för att ha kontroll att det är åtgärdat och inte bara stängs programmer. Och av all den här datan så kunde vi göra rapporter. Som vi såg då. Vi kunde följa upp om något företag behövde mer hjälp med någonting. Eller om det var återkommande risker. Så att vi då kunde göra någon typ av utbildning eller någonting för att få bort riskerna. Så att de inte uppkommer samma risker en gång till. Och sen så pratar Johannes och Jakob lite också om att vi varje dag går runt med 3D-kamera på huvudet, på hjälmen. För att kunna kommunicera med alla i projektet. Så alla ser hur framdriften går ute i produktionen. Så det som sagt laddas upp varje dag. Så varje morgon så finns det en ny sån här Google Maps viewer typ som Open Space. Så alla kan hela tiden gå in och titta i det här. Och det är bara väldigt bra just med såna här typ hyresgästförändringar och sådana saker som gör att de kan kommunicera dem och kolla och försöka ta bort önskelistan om projektet redan har byggts förbi det momentet där de vill ändra på, till exempel. Ibland händer det att de har inte samma kontroll och koll på hur produktionen går i förhållande till önskelistan från till exempel en hyresgäst. Ja, nu är det tillbaka. Så framgångsfaktorerna vi har gjort och fått allt det här, det är att vi har kunnat använda det digitala arbetssättet för att spara tid. Så tiden finns att bygga laget och att skapa engagemanget hos alla. Och att vi kan fokusera på människorna för att ha kul på jobbet, vilja nå samma mål. Och att det blir liksom prestigelöst för alla har samma information allihopa. Och sen så just att vi kunde ha Sveriges bästa arbetsmiljö. Just på grund av att det digitala arbetssättet och samla allting i Streambeam gjorde att vi fick mer tid att fokusera på det som är viktigt. Att alla mår bra och kommer hem i princip. Så det var egentligen den prestationen vi hade. Så tack!